Anna Larsson född 1896 arbetade som distriktsbarnmorska och har förlöst många mödrar i hemmen. Anna som tog sin barnmorskexamen i Göteborg var mycket uppskattad av alla barnföderskor. Familjerna fick ofta många barn och de allra flesta som födde hemma kom till världen med hjälp av Anna. Det behövdes besök av barnmorska för rådgivning inte bara vid själva förlossningen utan också både före och efter att barnet fötts. Anna Larsson var känd för att alltid vara så vänlig. Till jul brukade hon därför få blommor av tacksamma föräldrar. Hon hade ett stort område att bekänna som distriktsbarnmorska, så istället för att cykla skaffade Anna runt 1950 i sig en moped märket Victoria, något som underlättade mycket. När barnmorskeväsendet senare organiserades om behövde Anna inte föra runt så mycket i byggnaderna utan var fram till att hon blev pensionär anställd som barnmorska på Falkenbergs BB. 1943 gifte sig Anna, som var född Andersson, med Sigfrid Larsson på Lindhult, som blivit änkeman åtta år tidigare. Anna och Sigfrid kände varandra. Sigfrid och hans tidigare hustru på Lindhult hade sex barn, av vilka fem hade förlösts av Anna. Paret flyttade 1951 till Annas hemringarens. 1983 dog hon vid 87 års ålder.